Ketä nämä kaikki on sitten? Mikä? Nämä. Ketä ne on kaikki? Tämä on Merja, tämä on isänsä ja tämä on pappa som där och ligger och sover. Och det är storebrorsa. Och det här är Bamse. Och det här är gosedjur till bebisen. Och det här är hundar. Mikä Ninja sitten oli? Eikö se ollut tuo? Se hund. Mm. Som Bamse. Mutta Ninja, eikö Ninja ollut tämä? Ja. Mm? Ja. Nova var den här. Rosorna Nova. Kom vi. Vi har fått Ninja. Jag